Nu tänkte jag ge en watch som är iPhone 5. Och jag vet att jag var dålig på att uppdatera, men därför har jag inte haft tid och sånt. Men nu ska jag försöka bli bättre. Och jag har typ precis vaknat, men jag gör den här videon ändå. Så ja. Det här är då min iPhone 5. Och jag tänkte ge en uppdaterad watch on my iPhone. Så då kör vi. Först här är min låsskärm. Och ja. Sen här har vi meddelanden, Safari, kalender, bilder, kamera. Socialt, då har jag Facebook, WeDeFiMe, som heter Sofie Engman på. Blogg.se, WeHeartIt, Wine. Det heter Sofie Engman. Oj, min röst. Sen så här Twitter, då också heter Sofie Engman fast med 3-1. Com, YouTube, ProTuber. Sen så här foto. Då har jag ScoreReady, InstaFrame, FotoEditor, FrameMagic som är jättebra collage-app. InstaPicFrame, Instabook, PicLab, KeepSafe, Fotokollage, Flipgram, Video för Kik, Team, Twin College, QuickSave, Upload, Roll, Fotostudio, PhotoWonder. Inställningar, chatt, då har jag Skype som jag inte använder, Messenger, Ask som heter Sofie Engman med 2 N på slutet, Kik, Gmail, Mail, anteckningar, klocka, Retrika. Sen så har jag bloggar. Sen så har jag blandat och har Big Daylight, Extrafix, Sounddown, Handelsbanken, Instafollow, Polywar, Hitta Vänner, Dayscenes. Jag har aldrig översett video, characters, Blocket, Draw Emoji. Sen så har jag spel, då har jag lite olika. Dumb Ways to Die, Flappy Bird, Geometry Light, Candy Crush 2048, eller 2048. Don't step on the whiteboard and 2 dots. Och så har jag The test, men jag använder inte SwiftPic. Sen har jag verktyg, då har jag så här standard. Kontakter, kalkylator, kompass, röstmemo, gamecenter, aktier, väder, iTunes store, påminnelser, passbok, kartor, videor, musik, sms, smiley, tidning, kiosk, FaceTime och App Store. Sen här nere har jag så här, telefon, Snapchat, Instagram, vad heter Sofie Engman som alla kan följa mig på. Och sen Spotify. Så. Ja. Det var en What's on my iPhone. Inte så rolig video, men jag ska försöka bli bättre på att göra så. Ni får det så bra, så här ser vi. Hejdå.